Hej, välkommen till sista uppgiften på det här provet som vi hade med linjär ekvationssystem, problemlösning. Uppgiften som är på C och A-nivå beroende på hur du analyserar och löser det här problemet. Det är ett ganska knepigt problem, det blir ganska svåra siffror. Det var inte riktigt meningen att det skulle bli så svåra siffror, men förhoppningsvis så, eller det är inte det viktiga egentligen, siffrorna, utan hur du attackerar och försöker lösa det här problemet. Vi har Alice, hon äter makaroner, ketchup och köttbullar en dag för hon lyxar till det. Som gör studenter ibland. Och vi får reda på att Alice får i sig så här mycket protein, fibrer och järn. Men om vi använder de tillrättalagda värdena så ska vi ha de här näringsvärdena istället. Och vi kommer göra det i den här uppgiften. Det visar sig att det blir inte så mycket lättare än dem. Men vi kommer använda dem. Jag har infört beteckningar här. Som innan, M står för antal hekto makaroner, K står för antal hekto ketchup och Ö införde jag för antal hekto köttbullar. Det är ovanligt med att ha så här specialtecken som Ö med som variabler, men det går alldeles utmärkt med. Så har vi då tabeller med näringsvärden och utifrån dem har jag ställt upp ekvationssystem. Ja, men vet du vad? Här har jag gjort fel. Det ska vara en femma här. Okej då. Då kanske det inte blir så knepigt som jag trodde. Det var ju skönt det. Det här ska inte vara en sexa. Det här ska vara en femma. Okej. Här åker min förberedda lösning ut genom fönstret. För kolla. Hon äter vanliga makaroner. Här har vi värdena för det. Vanliga makaroner. Hon äter ketchup. Hon äter köttbullar. Ska vi se så jag har gjort rätt här. Det har jag faktiskt. Förutom den där sexan. Så hon skulle vara en femma. Bra. Tre ekvationer och tre obekanta. Det här har vi en chans att lösa. Och vi kan fundera en stund på hur vi vill lösa det här. Sättet som jag vill tackla det på är genom att göra substitution. Jag gillar substitution, det är en tydlig metod. Och vi har två stycken variabler som blir lättare än andra att bryta ut. Och jag kommer ta den i sista ekvationen. Då kommer jag få det här. Sista. Oj, oj, oj. Ekvationen. Det är inte min telefon. Den ger kolon. K är lika med 2,2 minus 0,5 m minus 1,5 ö. Sådär. Det är alltså den här ekvationen där upp. Så, som jag utnyttjar. Jag kommer att kalla den här ekvationen för 1, för den kommer vi återkomma till senare. Nu kan vi substituera K i de andra ekvationerna. Så låt oss göra det. Det kommer bli ganska maffiga uttryck. Vi har 5m plus 2. Låt mig faktiskt skriva de här öarna först här uppe. Plus 15ö plus 2k. 2 gånger. Och det här substitutionsuttrycket då, 2,2 minus 0,5 m minus 1,5 ö ska vara lika med 21,2. Och vi har 2m plus, och jag lägger igen in öarna först här, 0,25 ö plus... plus 1k och det är alltså 2,2 minus 0,5 m minus 1,5 ö. Det är lika med 2,75. Och det här är ett ekvationssystem, så det där var en ful måsvinge. Men det var också ful. Det är okej att göra fula måsvingar, men det är trevligt att göra fina också. Okej, då tar vi och snyggar till det här ekvationssystemet så vi kan komma vidare från det. Om vi tar först... jag plockar in alla m först. 2 gånger minus 0,5 m, det kommer bli minus 1 m. Så vi får 4 m totalt i första. De plus minus 1 m. Sen har vi 12 ö... minus 2 gånger 1,5. Det här blir minus 3 ö, så vi kommer få 12 ö totalt. 12 ö är lika med
21,2 och sen kommer jag dra bort 2,2 gånger 2. Och det här kommer bli så mycket som, låt mig slå upp och räkna. 21,2, vet du, gör så här. 21,2 minus 2 gånger 2,2 och det i sin tur är lika med 16,8. Det är helt okej att ta det här i huvudet. Det är dumt att göra räknefel på de här grejerna. Gör det på provet så fine, det är ingen fara. Det är inte det jag vill testa nu. Men det är smart att använda räknaren när man har den. Och man kan fråga sig, är det okej att sätta två lika med tecken så här efter varandra? Sånt brukar jag skälla på ibland. Ja, det är helt okej så länge det här är lika med det här och det här är lika med det här. Och så har vi det här läget. Jag bara räknar ut vad det här blir i slutändan. Okej, nästa rad då. 2m plus minus en halv m. Det kommer bli 1,5m om jag inte har fel. Jag har en kvarts ö, 0,25 ö, minus 1,5 ö. Det blir minus 1,25 ö av det. 1,25 ö är lika med 2,75 minus 2,2. Minus 2,2 och det här borde bli 0,55. Det känner jag mig trygg med att ta i huvudet, men jag kollar ändå upp här så jag inte har gjort fel. Det hade jag inte. Bra, bra. Okej, då fortsätter vi härifrån då. Hur ska vi knäcka det här ekvationssystemet kan man fråga sig. Ja, jag kommer gå vidare och köra någon form av substitution. Jag kommer ta... Gud vad jobbigt. Jag kommer ta den här raden gånger 3. Och jag kommer ta den här raden gånger 2 och gånger 4. Så det blir gånger 8 totalt. Jag kommer få 12m i båda raderna. Kanske finns någon snabbare sätt att göra det, men jag ser inte just nu. Då får vi 12m är lika med 36. Ja, 12m plus 36ö. Är lika med 16,8 gånger 3. Det tar jag inte i huvudet. Man räknar sig att det blir 50,4. Här får vi 12m igen i andra raden. Minus 1,25 gånger 8. Det blir 10 det. Minus 10 är lika med 0,55 gånger 8 som i sin tur är 4,4. Och här kommer du säkert använda additions- eller subtraktionsmetoder. Jag kommer göra en sorts substitution här ändå. 12m är lika med 50,4 minus 36ö. Jag har bara tagit och skrivit om den här ekvationen. Kallar jag sambandet för 2. Och i andra fallet här så har vi 12m igen. Det vill säga 50,4 minus 36ö minus 10ö är lika med 4,4. Den sista ekvationen här ger oss vad då? Att minus 46ö är lika med 4,4 minus 50,4. 4,4 minus 50,4 minus 46. Och det i sin tur ger oss att ö är lika med 1. Det kan vi sedan sätta in i formel 2. 2 ger oss, nu har jag ont om tid. Jag har bara 10 minuter på mig. Att 12m är lika med 50,4 minus 36 och det är lika med 50,4 minus 36 är lika med 14,4. Så m är lika med 14,4 delat med 12 och sen så kan vi använda formel 1 för att räkna ut det ger